Varmt välkomna, jag lämnar ordet till Malin. Jag tar det här på svenska och sen så kommer vi som sagt att prata engelska framförallt för presentationen av på engelska. Men jag vill bara säga något kort om var vi är och vad vi har tänkt att vi ska göra ikväll. Vi sitter ju i Kultivators utställning i Kalmar konstmuseum och kanske man ska säga någonting om konst, kom vi på igår. Konst liksom, har något att göra med det. Så jag vill bara kort berätta om Kultivators syn på konst och den sortens konst som vi gör. Vi arbetar ju som en grupp tillsammans, vi bjuder in andra deltag också ofta. Också i den direkt i den kreativa processen. Konsthistorierna har kallat det här lite olika saker, men det kallas till exempel participatory arts. Och vi vill bjuda in er, och vi har bjudit in de här experterna, att vara med, just vara med i en skapande process av ett konstverk. Det är nämligen så att det här seminariet inleder den andra fasen i vår utställning. I den andra fasen så kommer 12 mobila odlingar att anläggas längs med det här fönstret. Det är en odling för varje kommun i den här regionen. Varje kommun som det här museet är ett regionalt konstmuseum för. När vi ger de här odlingarna till kommunerna så kommer de att följa med ett medborgarförslag. Det här förslaget skapar vi basen för ikväll tillsammans. Och det kommer att ligga öppet. Vi ser det här. Har det börjat hända lite redan? Det kommer att vara öppet så länge som odlingarna växer här inne i museet i maj. Sen kommer det att få ett lämpligt format för att bli ett medborgarförslag. Det ska se ut på ett speciellt sätt. Sen kommer det att följa med odlingarna till kommunerna. Det var det.